Vad är en bra tjej? Är det någon bestämmer sig för att tacka nej för en hemgång med dig? Är det någon spelar svår men egentligen vill säga jag skiter i, jag är din och du är min? Är det en tjej som arbetar, studerar men slår inte klackarna i taket varje helg på Spy Bar? Mind dems, fuck era uttalanden när det kommer till tjejer hur de ska leva under era självkonstruerade normer. Jag bär på tajta kläder som framhäver mina former och jag blir per automatik billig. Finns ingen logik, pressa till att leva ett liv efter sexsymbolik. Och glöm aldrig att alltid kolla bak, vänster och höger när det är mörkt. Men säg mig, är inte det fucking stört? De ber om virgins men jagar efter purr ens. Säger försvinn men vägrar förstå. Like legetta ifrån. Här kokar samma jehennem och kallar mig för en bitch. Säger att jag inte är ett shit i hopp om att jag ska reagera. Men pass på en påtvingad dialog. Stackaren trodde på sig själv. Jag vägrar normalisera ett visselljud. Ser ut som ett fucking djur. Motser sig fulla vider, accepterar inte ett nej. De ser istället som ett okej. Så du behöver inte förklara för mig vad som är en bra tjej. Dina tankar flyttar ändå på. Hon ska vara orörd och ha sexiga lår. Du strör salt på hennes sår. Kunde inte bry dig ett skvatt om hur hon egentligen mår. Du får inget och bestämmer dig för att flax. För frustrationen tog över. Hon är för bra för dig. Skyller på att du inte är redo. Brorsan, trodde hon inte skulle klara en dag utan dig, men hon sa hej då. Vad fick det? Jag tror att du var den enda killen i den här världen. Back, Benny, men jag teasade med mina tajta kläder för jag är chock tempting. Laddar om min sniper, blastar ner nästa shuno från himmel till jord. Jagandes efter dry hamptings. Vi leker lite svåra. Har du någonsin hört talas att man inte är intresserad? Acceptera att du är okvalificerad. Kryper tillbaka med blod i munnen. Chokar dig med din egen hycklande självrespekt för den riktiga. Den är inte funnen än. Jag siktar den till. För jag skiter i. Jag vill aldrig någonsin bli den och jag vill inte ha det som min. Veteraner, när det kommer till självöverskattning. Det är exakt det ni förtjänar. En fucking verklighetsuppfattning.